Dag 302. Vem är ormen? Ormen var listigast av alla vilda djur som Herren Gud hade gjort. Första Mosebok kapitel 3 och vers 1. I många kulturer har ormen en stark symbolisk betydelse. Det räcker att titta på svenska runstenar så inser man att ormen alltid har fascinerat människor. Runt många runstenar slingrar sig en utmejslad orm. Kring samma tid som Första Mosebok skrevs fanns det många exempel på dyrkan av ormar i Medelhavsområdet. I det forntida Egypten trodde man till exempel att olika gudar kunde anta skepnaden av en orm. Ormen var en välkänd symbol i den omvärld där Bibeln en gång skrev. Det som skiljer Bibelns berättelse om ormen från de omgivande kulturernas berättelse om ormgudar är att den ormen är rakt igenom ond. I Egypten dyrkade man ormar och samma sak gjorde man på Kreta. Men i Bibeln finns det bara en som är värd vår dyrkan och tillbedjan, och det är Gud själv. Om man trodde att ormar var förklädda gudar i Egypten, vem ska man då tro att ormen är i Bibeln? Det står att den var listigast av alla vilda djur som Herren Gud hade gjort. Den är alltså någon som är skapad av Gud, och den verkar finnas i faunan i lustgården. Min tolkning är att ormen inte beskriver ett speciellt djur eller en unik individ. Det handlar snarare om en roll som vem som helst av oss kan gå in i. Ormen beskriver en som börjar sprida gift omkring sig, som sår tvivel och missmod hos andra. Erfarenheten säger mig att det skulle kunna vara vem som helst av oss. Är du skapad av Gud kan du hamna i ormrollen. Varför finns berättelsen om ormen i paradiset i början av Bibeln? Dels tror jag att berättelsen beskriver en katastrof som inträffade någon gång i människornas urhistoria. Dels tror jag att den skildrar en verklighet vi alla lever i. Den kan hjälpa dig att förstå olika beteenden hos människor omkring dig. Framför allt kan berättelsen hjälpa dig att förstå vilka roller du själv ska låta bli att gå in i. Guds välsignelse över dig den här dagen.